Ja, det har vi kört om som vi vände på de som var då topp 15. Så nu kommer vi se tiderna rulla på lite här. Och det kommer ju inte finnas någon som kan rå på vår nya gullig gris här, Bugajev. 16-åringar, han går all in och bara skjuter från höften och kör ett rock'n'roll-lopp från början till slut. Det är ingen pardon. 16 år. Ja, jag själv skulle ha varit så nervös så skulle jag krypa ut ur skinnet på mig själv. Ja, oh, det var en... Ja, det där är inte så plockigt. Nu kommer tidsdifferenserna bli grymt stora. Då. Nu blir det ett jättehopp då, eftersom de 15 första är de som...